en mysig och framförallt jävligt välbehövlig morgon. Alltså, vi har känt på senaste att vi har liksom halkat ur så vi vill leva och har varit obalanserade i, ja men, klassiska yin och yang. Det var ju otroligt mycket jobb, verkligen morgon till kväll, varje dag. Och väldigt liten tid vart man kan stänga av huvudet och bara vara. Och kände att det kom till en gräns att nej men det här är inte nice. Jag hatar när det känns som att livet går för fort. Och livet är ju för fint för att missas. Att liksom bli för allvarlig och seriös och stressa kring saker som inte är så bråttom som man skapar i sitt huvud. Så vi bara, nej men vi måste dra i handbromsen innan liksom glädjen dör kring det eller man påverkar det i sitt välmående för mycket. Jag känner mig redan liksom rubbad, mitt inre ropar efter stillhet, men ni förstår att man lyssnar på första signalerna innan det behöver bli tydligare, ni fattar. Så det är verkligen modet för oss nu att inte hitta men skapa en mer balanserad vardag igen. Vart det finns plats både för det här görandet, man är effektiv, planerar, to-do-list, kontrollerar, ni fattar. Men vi fastnade i det där och det var liksom morgon till kväll och huvudet var liksom on hela tiden. Men att ha det, men också ha det mjuka, det stilla, njutning, kreativitet, lust, intimitet, ni fattar, allt det där. Så det är verkligen vår intention och det känns så fint att vi har klivit in i det nu. För vi liksom zoomade ut och tittade på oss själva och bara, vad fan håller vi på med? Vi lever på sån fin plats och vi alla är skaparna av vår vardag, vår upplevelse. Och det är vårt ansvar att göra det liksom the most out of it. Så nu, gott folk, ska vi njuta lite extra av livet. Och det är klassiskt inför jul. Det är mycket för många och kanske speciellt för egenföretagare när man inte kan liksom, ja, har man anställda kanske en sak, men vi känner att vi inte har varit bra på att driva eget. Vi har ju två aktiva växande företag och just nu ingen som hjälper på så sätt och bara känner sig otillräcklig. Det tar aldrig slut och allt ska göras, men nu är det nog. Nu är det dags att, nu är det dags, men ni fattar, det är fan inte värt det. Så nu är det lustfylld dag som bara ska njutas. Så det är inget fancy äventyr, vi bara chillar och gör det vi känner för. By the way, så är det här vårt nya boende och alltså det vart så nice. Vi hade lite panik där, det vart eftermiddag, vi hittade ingenting i Kidungu, det var helt fullbokat. Så vi fick blicka runt om oss och hamnade i Nyby, så det vart ju fint att få uppleva ett nytt område. Och just nu är vi då i... Ja, du har det. Pererenan. Jag har så svårt att säga det. Jag har sagt Pernanian. Men okej, Pererenan, det är väldigt nära Canggu, så vi känner till det. Men det är lite lugnare. Så här har vi det gött och det här boendet. Och så är det typ en kvart, 20 minuter till Kidungu där vi var. Ja, så det är som mellan, så det är asnice. Vi kan ta morgonsurf i Kidungu, vi kan ha busy life i Canggu. Och det här boendet, hörrni, det är tre små bungalows och det är inga här förutom vi. Så helt plötsligt fick vi liksom private pool, kök. Alltså vi har en egen liten djungel. Ja. Oh. Skitnice. Det vart ju riktigt nice. Men nu kurrar magen. Om oj, den gör. Åh gud vad rädd jag lät, tror det var något. Hej vänner. Ja hej.
Under vår långsamma morgon så hann vinden tillkomma. Vi var lite sugna på surf. Åkte ner och kollade och det såg inte nice ut. Alltså, smäller, blåsigt. Och det är väl onödigt att kämpa när man kan ha det gött. Ja, men det kändes som att det var inte dagen för att kriga oss ut i någonting som ändå inte såg nice ut. Det blåser onshore som det heter, alltså att det blåser från havet och mot stranden. Vilket gör att vågorna får en extra push att liksom stänga snabbt. Mm. Och det är inte det bästa när man vill ha fina liksom vågor som håller upp och så här pilar härligt. Alltså riktigt så här, ni vet, bara riktigt lång, nice, man har tid på sig. Men jag är så peppad att surfa. Men vi håller tummarna att vinden lägger sig. Dubbelmackan. Och vi drog till en annan strand för vi tänkte faktiskt unna oss lite beachhäng. Alltså bara chilla. Jag behöver nog kasta mig i havet. Jag känner mig så här... Vakna till lite, det hade varit gött. Ni vet, dåsig och man vill göra så mycket. Och vi har massa så här, ska vi göra det och det? Men så bara, nej men ärligt, vad känner vi för? Nej men vi känner för att chilla. Så låt oss göra det. Jag tror att dock kommer göra skillnad. Jag ser att det är röd flagg, men... Ja, vad betyder det? Det kanske inte är till oss. Man har ingen chans. Jävlar, nu kommer baksuget. Jävlar vad graciöst! Där var nice. Nu har vi rattat om, säger man så. Svirat om, herregud vad som det var, till lite träningsmode. Det var inte igår vi rörde på oss på det här sättet. Vi surfar ju, men annars liksom gymträning och lite löpning, det har ju varit på någon slags parking lot på senaste. Det var ju så himla mycket och liksom... Då får man välja ut det som ger mest glädje och det har varit surf. Så det har liksom varit
den form av rörelse. Men nu är vi taggade. Jag vill ju fortfarande. Alltså, jag är trött på att höra mig säga det. Men jag vill ju bygga muskler. Alltså jag vill bara proppa i mig protein. Och komma tillbaka till liksom känna muskelstyrka. För det är ju liksom helt borta. Så jag är sjukt peppad på det. Men en sak i taget. Nu lite löpning. Är du redo, älskling? Så redo jag kan bli. Det var ju kanske en och en halv månad sedan jag var och sprang. Tror du inte? Ja, det kanske en alltså, månad Alltså, time sedan. Flies. Så det är det... en månad sedan jag sprang sist. Och gud, det var lite mer. Så att, ja, nu får vi se hur det här går. Tropikerna ska man inte bort. Kan ni se hur varm jag är? Det känns som att det är liksom 100 graders bastu innanför. Men det får man ta. Man ska vara här och springa i värmen. Men det är fantastiskt. Jag är väldigt tacksam över att få bo i värmen. För hur mycket jag än älskar norrländsk vinter. Alltså jag älskar verkligen snö och det är krispigt och man blir rödrosig. Och får absolut hemlängtan nu, by the way. Men rent fysiskt så mår min kropp inte så himla bra. Får lätt ledvärk, jag liksom känner mig väldigt torr på liksom en sjuk nivå. Inte bara i huden utan inifrån ut. Så jag mår faktiskt bättre här. Men om jag saknar snö och skoter, 100%. Time flies. Det är faktiskt dags för solnedgång. Det är som en never-ending serie som man alltid har ett avsnitt att se varje dag. Och på tal om det liksom, jag vet inte, sist vi såg på någonting. Alltså, hemma i Sverige upplever jag att man följer mer serier och ser på filmer. Men det blir ju så. Här är det ju varmt, man är ju ute, det blir ju helt naturligt. Det, vi hade sett så otroligt mycket mer om vi hade varit på svensk mark. Men det känns så konstigt, man hänger som inte med i svängarna. Vad man ska kolla på, vad man inte... Och just det! Husströmmar, till exempel, som vi är med i. Inte ens vi har sett avsnitten, det är helt sjukt! Det är faktiskt lite sjukt. Det är sjukt, det måste vi göra någon kväll. Poppa popcorn, titta fram skamskudden. Ni som har sett, kan ni säga vad tyckte ni? Skämskudden, älskar. Skäms. Mm. Vad sa du? Skäms. Gud, vi är så söta, ja. De här små hornen, har du sett dem? Se aventurar.
finnas precis där aquí. Lá vem o sol, o pai da manhã. Lá vem o sol. Det här, alltså, det är det finaste jag vet. Det spelar ingen roll om man kommer hit varje kväll, så det är alltid lika vackert. It's the coldest hand that run down this land where the ocean lands. It's the tallest sound, the damn smallest crowd, but their hearts break loud. Far from ever feeling lost with me, I'll push you back towards land and sea. Aldrig skulle kunna tröttna på. Alltså det är alltid lika vackert med solnedgångar, soluppgångar. Och när jag sitter här och ser surfarna, det är solnedgång, man säger hej då till dagen, vad man är tacksam för, hundar springer runt och känner, nej men solnedgångar, det är liksom min grej. Men sen när man kliver upp tidigt, sunrise, det är så här mystiskt, det är stillsam energi, det är få vakna, då känner jag, nej men soluppgångar, det är liksom the thing. Om ni behövde välja ett, antingen soluppgång eller solnedgång, det andra finns inte, vad skulle ni välja då? Jag vet inte. Jag tror ändå soluppgång. Fast nu när jag ser soluppgång, jag vet inte. Vad säger ni? Hittar du? Det är ett evigt letande på oss när vi har parkerat, för ingen av oss har lokal sinne, minne. Lokal. Varken sinne eller minne. Nej. Men nu är det väl middag. Alltså vad vet ni vad Chris gjorde? Nej. Han hade hjälmen så här. Så här och inte annat. Allt det här stämmer och är sant förutom att det var lilla Lisbeth. Nej, det var du. Vi älskar verkligen varunger. Det är ju mer Indian food och det är så billigt. Det här kostade 30 kr, det är alltså 21 kronor. Och det är tempeh, tofu. Jag var tvungen att gå och köpa min favorit Choco Mint Protein smoothie, och det var för att jag kunde inte äta upp min tempe. Det var så starkt och det är så kul när man frågar dem och de bara, no, it's not spicy, just a little bit. Och det liksom brinner i munnen. Det är faktiskt helt sjukt. Alltså jag gillar ändå spicy mat. Ja. Så här helt okej. Okay. Jag är inte någon som kan äta vad som helst, men jag gillar ändå, men det brinner överallt. Alltså jag måste typ ha en glass eller någonting. Ja, det här, alltså choklad, mint och protein, för nu ska jag bygga muskler. Men
Det är faktiskt sjukt, vi har inte ätit glass en enda gång sedan vi kom hit. Och det är ju så varmt här, varför äter vi inte glass? Nej, jag vet inte, det är bra. Vi åker och kollar. Ja, det. Planen var att gå på skate jam ikväll på ett ställe som heter Nature by Loco. Nej. Nej. Nej, vad säger du då? Vända på det. Kameran. Nej, namnet. Ska du säga vad det heter? Ja, det heter Loco by Nature. Sa inte jag Loco by Nature? Nature by Loco. Hur som? Men det skulle dra igång klockan 9 och vi kände bara, nej men alltså. Så sent så pensionärerna åkte hem istället. Jag har satt min kärlek i jobb här. Världens bästa kollega. Tackar. Han gör postlappar. Nu vid jul så är det mycket ordrar så det är väldigt roligt. Och sen så ska vi bara hoppa, checka in dit och sova sött och bara kramas. Det hade varit mysigt med kärlekskvarten som vi har skapat. Men man måste ju ändå vara lite pigg och närvarande, så kanske imorgon. Men jag vill verkligen bli bättre på att föra in liksom närvaro tillsammans också. Och kärlekskvarten, det är någonting som är väldigt fint. Jag tror inte man vet vad det är, för det är något jag har hittat på. Det är liksom... Det vore sjukt om någon visste. Om någon visste. Och det är inget snusk eller så. Det är bara kärlek i en kvart. Och det är, kan man säga, inspirerat från retreats jag har jobbat på, retreats vi har varit på. Och kokat ihop det till något som är lite mer tillgängligt, i alla fall för oss i vardagen. För att vi skulle inte få ihop och lägga en timme varje dag. Gud vad trött i armen, håller mig kort. Men den kvarten är alltså 5-3 minuters intervallsstunder. Och då har jag en app som heter Insight Timer, det är en gratis meditationsapp. Och där slår det då en gång klockan var tredje minut. Och första är att man sitter, vi sitter i alla fall mitt emot varandra, nära, så här, knä mot knä, håller varandras händer, sluter ögonen och bara andas ihop. Och synkroniserar andetaget och bara landar. Och så dung! Och då är det nästa, och då är det eye gazing. Så då behåller man andetaget, händerna, men man öppnar ögonen och tittar i varandras vänstra öga. Helt tysta, och det här kan kännas obekvämt om man inte gjort det förut, men det är väldigt fint. Och ding! Då kommer jag till tredje. Och då är det sharing, så den som känner sig kallad börjar prata. Och det är den personens stund i 3 minuter, så den andra får inte fylla i, kommentera, bekräfta, den ska bara sitta tyst. Och så blir det ding, fjärde, och då är det den andra personen som delar. Och så ding, femte är 3 minuter. Tydliga. Jag är tydlig, ja. Och då kramas man i närvaro tysta. Det är väldigt fint, alltså det är väldigt så här basic, avskalat, men powerful. Testa. Nej, men vi tycker i alla fall det är jättefint. Speciellt om man har jobbat mycket, man kanske inte sett varandra, vardagen bara rullar på. Man ser på serier, man är på mobilen, men man kanske inte är så mycket med varandra rent kvalitativt. Så det är någonting vi gillar, men är dåliga på att ta oss tid till. Så det är något vi vill komma tillbaka till, liksom mer in i vardagen. Ja. Vet inte hur vi riktigt kom hit, men... Ja, kramas i alla fall. Det är viktigt. Det är ju helt sjukt när man läser om det, vad krama gör rent fysiskt i en. Alla hormoner. Jag vet inte vart jag är på väg med det här, men vi ses imorgon. Ja.
Bra snack. Det är bra snack. Puss, hej. Det är verkligen magisk soluppgång och vågor rullar in. De är väldigt stora sätten, men vad gör man inte för lite åk? Jag tänker att vi hittar en liten axel att ligga på så blir det perfekt. Ja. Sjukt fint där. Men nu känner jag, alltså det är ju soluppgångar som är livet. Det blir liksom en känsla av nystart varje dag. Eller det är ju det där. Sätten är ganska stora nu, men jag ska se till att tajma det här bra. Så jag hoppas att det blir en smidig paddla. Det var fan stort idag. Det var stort. Jävlar vad brant det var när man kom ut. Alltså branta vågor. Alltså man
märker att det är juletider. Det var ju otroligt mycket folk i vattnet ju. Sen är vi ju på den mest liksom hypade platsen i det här området, så det är ju inte konstigt. Men där och då kände jag att hit me back to Kidungu. Alltså. Exakt så kände jag också. Att tänkte du också på det? Jag valt Kidungu då. Ja, men... Man ska absolut inte klaga. Sharing is caring. We're gonna go coffee. En latte. I'm gonna have my coffee. Den här tjejen undrade sig en croissant till morgonkaffet. Fan vad mysigt och gott. Det är man värd, vi kan dela med det. Vill ni veta något sjukt? Det är att älskade Amalia, Robin, Sisten och Hedda är på väg hit. Alltså det känns helt orimligt. Det känns helt overkligt. Ja. Att de ska få komma hit. Vi ska få återförenas med dem på den här platsen. Det kommer så konstigt att se dem i den här miljön. Ja, men det känns helt underbart att bara få... krama om dem och bara få umgås och spendera tid. Fan vad härligt, vi har inte sett dem sen i slutet på maj på Rebeccas baby shower. Det är helt sjukt, det är så länge sedan, så det är verkligen right on time. Och det är så att de ska på helt galna äventyr och bosätta sig för några månader i Australien. Kött buss och grejer. Ja, det ska bli så kul att följa deras resa. Följer ni inte dem? Do it, det kommer att vara en magisk vinter. Och då har de bestämt sig för att hälsa på oss ändå på vägen. Så vi kommer få ha en mysig julvecka här på Bali. Alltså jag är så glad. Jag tänker att vi ska fira jul tillsammans med dem här. Ja, det är så kul, de kommer imorgon. Så det är en pirrig känsla inom mig. Ja, det är det verkligen. Checkat in på retreat. Älskar auraspray. Och nu ska vi skifta från att lalla och njuta och mysa till jobb. Tillbaka till verkligheten. Nej, men det var skönt att ha en dag igår utan så mycket skärmtid. Men nu är det bara checka in, mata lite, för vi vill kunna vara lediga med Amalia och Robin såklart. Så det är bara... Tillbaka ner i gruvan. Är det inte väldigt svenskt att få FOMO för att man ska liksom stänga in sig och vara inomhus och missa det fina vädret? Fast vi vet att det kommer vara soligt så många dagar framöver i vinter. Det är vår tredje vinter tillsammans i värme och sol. Och jag har bott utomlands, så spelar ingen roll. Man har den där lilla typ dåliga samvetet att man inte tar vara på dagen för att man stänger in sig. För vi ska åka till ett coworking-café. Det är ju inprogrammerat. Så här, ta vara nu på solen, för vi vet aldrig när den kommer igen. Nej, det men bara det sitter så djupt. Ja, men det sitter och liksom... Rationellt så fattar man ju liksom att vi behöver inte, vi kan ligga inne och mysa, men det skulle aldrig funka för mig att typ se på film när det är fint väder. Alltså,
det skulle göra ont i hela kroppen. Så vi jobbar på det. Och karpar dagen med jobb istället. Man kan säga att vi checkade all in i work mode. Alltså 6 timmar gick så snabbt och vi kommer fortsätta jobba. Så vi tänker att det är lika bra att stänga ner det här. Ja, det blir inte så jävla fartfyllt idag tror jag. Nej, och hörni, när ni kollar på det här så är ju verkligen julafton runt. Alltså husknuten, så vi vill bara önska god jul älskade ni. Skickar massa pussar och kramar till julafton. Ja, hoppas att det blir en gnistrande vit och krispig jul för de flesta av er. Som är hemma i Sverige. Exakt. Och har ni gillat den här videon får ni jättegärna visa oss det med en tumme upp. Och kom ihåg, prenumerera på kanalen, vi blir så otroligt glada. Då gör ni våran jul. Kan man säga. Ni kan ge oss det i julklapp. Ja, faktiskt. Vi skriver upp det här nu. Önskelista, julafton, prenumerera. Ja. Gånger. Ja. Flera. Nej. Men okej hörni, vi ses nästa vecka. Då är vi på ny ö med våra älskade vänner. Fy fan vad kul det ska bli. Jag längtar. Åh, puss så länge och kram. Får ni må bäst och hand om varandra. Puss och kram. Ett gott.